Hej, Ella här och välkommen till en ny problemlösningsvideo. Det var ett tag sedan, men det var inte lika länge sedan som det var innan jag gjorde dem senaste. Jag tycker att vi kör igång på en gång. Glad första advent förresten. Om man nu säger glad. Happy first advent. Hej Ella, jag har ett problem. Jag har ett ex, vi var tillsammans i ett halvår och det har gått snart 2 år sedan vi gjorde slut. Men jag kan verkligen inte komma över han. Försökt med allt, tagit bort han från alla sociala medier och så vidare. Men han kommer ändå upp i mitt huvud. Det går inte att komma över han. Jag tror att ibland när man liksom verkligen försökt allt så gäller det att bara acceptera det. Acceptera att den här killen kommer dyka upp i din skalle hela tiden. Och ju mer man liksom blir okej med tanken behöver man inte bli, men man måste ju på något sätt och vis acceptera det. Alltså, ja, varenda gång jag ser en kärleksfilm kommer jag tänka på honom. Varenda gång jag ser ett par på stan så kommer jag tänka på honom och sådär. Och när du har accepterat den tanken och den känslan så kommer det inte vara lika jobbigt längre. Och sen, förmodligen anledningen till att du efter 2 år fortfarande inte har kommit över honom är ju för att du heller inte har träffat någon person som du tycker bättre om eller som är bättre än honom för dig. Och jag känner väl så att du inte ska ge upp. Om det är så att du någon gång skulle vilja ha en ny pojkvän så kommer du träffa en ny person någon gång som kommer få ditt hjärta att slå lika hårt som han gjorde. Så att ge inte upp och acceptera hur du känner. För så är det egentligen med allt. Att så länge du försöker motarbeta någonting så blir det precis som när man har en sång på hjärnan. Det bästa du kan göra är att lyssna på låten. Eller åtminstone sjunga låten högt. För då är det större chans att du blir av med den. Men så länge du försöker säga nej, jag ska inte tänka på den här låten, jag får inte tänka på den här låten. Så kommer den fortsätta heka i ditt huvud. Tills du bara, fine, jag sjunger låten. Jag slår på den på Spotify. Nu kör vi. Och då menar inte jag att liksom lösningen för dig behöver vara, okej, jag hör av mig till honom och frågar om vi ska bli tillsammans igen. Men bara att acceptera, jag tänker på honom hela tiden. Och det är okej. Jag får tänka på honom. Så kommer det så småningom förhoppningsvis bli bättre. Ibland så går det jättefort att komma över någon och ibland tar det år. Så är det bara. Hello! Jag både spelar och dömer i handboll. Jag dömde min lilla systers match i helgen och fick döma med en person jag hatar. Hon brukar säga till mig hur jag ska döma och så vidare. Jag kommer förmodligen stötta på sådana personer i framtiden. Och säkert döma med henne igen. Hur ska jag göra? Ja, du har helt rätt. Du kommer stöta på så många människor i ditt liv som du helt enkelt inte kommer överens med. Och så många gånger, ju äldre man blir i situationer där man liksom inte har något val. Det är bara att gilla läget. Främst när det kommer till så många arbetsplatser som du kommer vara på där det är en person som du verkligen inte funkar med. Och lite samma sak som frågan innan. Det gäller att acceptera det. Du behöver inte gilla det. Men bara så här, okej, så här är det. Och ett bra sätt att förstå sig på andra människor, det är att komma fram till att, okej, alla människor fungerar inte som mig, som jag. Jag tänker på det här sättet, jag tycker att det här är ett bra sätt, men alla människor tycker inte att det är ett bra sätt och alla människor kommer inte tycka att det sättet jag gör saker på är det bästa sättet. Och ibland vill folk bara vara snälla. Ibland vill folk bara hjälpa till. Och jag vet att det inte är vad man vill höra när man är så fruktansvärt irriterad på någon. För det funkar inte i den situationen att tänka, men det är okej. Personen vill bara väl. För att nej, det funkar inte så. Men att då istället i de här situationerna där du inte känner det här hatet mot den här människan, att tänka, okej, varför bete sig den här personen som den gör? Är det så att den här personen helt enkelt inte litar på att du gör ett bra jobb? Ja, då kanske man borde snacka med den här personen och se varför den inte tycker att jag gör ett bra jobb. Eller fråga bara, okej, jag märker att du rättar mig hela tiden. Beror det på någonting särskilt? För då skulle jag jättegärna vilja veta det så att jag kan kanske göra på något annat sätt. För att jag märker att du hela tiden tycker att jag dömer fel. Och då kanske det blir en tankeställare hos den personen också. Men en del personer har inte självinsikt, vilket betyder att det kommer absolut inte bli en tankeställare. Och då får man liksom försöka ta sig igenom det här på något annat sätt.
För att det går inte att gå igenom livet och aldrig stöta på människor som man inte kommer överens med. Du kommer behöva samarbeta med jättemycket människor som du inte kommer överens med. Och speciellt sen när du kommer ut i arbetslivet och du kanske jobbar på en arbetsplats där det jobbar mycket människor och alla har sin agenda. Man är oftast överens med de som jobbar i samma team, samma närmast, för man har samma agenda. Men man stöter också på väldigt många människor som inte har samma agenda, som absolut inte tycker att det du tycker är rätt. Och då får man lära sig att argumentera för sin sak. Eller hålla käften och gilla läget. Det är liksom lite så livet funkar. Tyvärr. Och när det kommer till just din situation, där du kommer behöva döma med den här personen flera gånger, så skulle jag nog faktiskt verkligen rekommendera dig att på ett, som jag vanligtvis alltid säger, icke-aggressivt sätt bara säga, kanske innan en match, alltså du, när vi dömde tillsammans förra gången så var inte vi överens om väldigt många beslut. Borde jag döma på ett annat sätt? Alltså, be the bigger person. Och då kommer också den här personen få respekt för dig och kanske inte kritisera dig lika mycket. För att då spelar ni i samma team, eller vad man ska säga. Det är så mycket svårare att vara taskig mot någon medvetet om du har full respekt för den människan. För då kommer du få dåligt samvete för att du säger någonting taskigt. Mot om det är liksom en person som du känner att den här personen tycker inte om mig heller. Så då kan jag lika gärna vara taskig mot den, för att det kommer inte förändra någonting. Bara ett litet tips. För någon månad sedan låg en kille med mig även fast jag inte ville. Jag kan inte gå vidare hur mycket jag än vill och hur mycket jag än försöker förtränga allt. Orkar heller inte prata med någon om det, för jag skäms. Och jag ogillar att prata känslor. Alltså, jag tycker att det är så jäkla hemskt att du skäms. Man ska aldrig skämmas för att någon annan har tagit sig friheter. Och om det är så att du känner att du inte vill prata med någon som du känner, för att du är rädd, om det är så att du skäms, att du är rädd att någon person ska döma dig, vilket de har noll rätt att göra. Du kan inte rå för att någon har gjort något mot din vilja. Då kan du ju vända dig till en ungdomsmottagning, eller om det är så att du fortfarande går i skolan, till en kurator. För de har tystnadsplikt, och om det är så att de inte tar dig på allvar, så gör inte de sitt jobb. Jag tycker att det är så illa att du på något sätt har, jag menar, för det kommer ju någonstans ifrån, att du ska skämmas för att någon låg med dig mot din vilja. Det är den personen som låg med dig mot din vilja som ska skämmas. För det är den personen som har gjort fel. Man ska verkligen inte skämmas över någonting där du inte har gjort något fel alls. Om det är så att du är rädd att folk dömer dig, och att det är därför du skäms, så snälla, vänd dig till någon som helt enkelt måste lyssna. Och helt enkelt inte får döma. Utan som bara ska lyssna på dig och dina tankar. Och om du tycker att det är jobbigt att prata känslor, försök att skriva ner dem innan du går dit. Ta ett papper, skriv ner hur du känner om du tycker att det är jobbigt. Och du vet med dig att när du sitter där så kommer inte du... Alltså du kommer bara säga, nej, det var ingenting, jag har ångrat mig. Skriv ner det innan, räck över brevet. Och liksom var också öppen med att du tycker att det är väldigt jobbigt att prata känslor. För att du ska inte behöva hantera det här själv. Och du är verkligen inte ensam. Det är så lätt att känna att man är den ensammaste personen i hela världen när man går igenom såna här saker. Och du är heller inte ensam med att skämmas. Vilket är så dumt. Och det är inte ditt fel att du skäms heller. Och det är inte ditt fel att det är dumt att skämmas. Det är liksom i det stora hela. Men snälla, gå inte och bär på det här själv. Och att förtränga gör bara att det kommer bubbla upp någon gång senare. Det är bättre att, hur jobbigt det än är, ta tag i det på en gång. Och det betyder inte att det kommer kännas okej. Men då slipper det bubbla upp några år senare när du själv inte vet hur du ska hantera det. Vad ska man göra om man har känslor för en kille som har flickvän? Det känns som att han kollar på mig i skolan, och innan han hade flickvän så snappade vi. Men vi känner inte varandra. Det har hänt saker, men det får inte plats här. Ja, jag brukade, innan jag blev tillsammans med Tim,
alltid ser det som att om en person är upptagen så är den out of reach. Och då spelar det ingen roll om den personen kanske tycker att jag är snygg eller kanske är intresserad av mig, för att ha den flickvän så vill inte jag lägga mig i det. Och även fast inte det tar bort känslor, så blir det ändå som att man bygger en mur. Att här är jag, här är muren, här är du. Det här är inte tillgängligt. Och det gör det liksom lite lättare i alla fall att inte bygga upp. För att en grej när man får känslor för någon, det är att man bygger upp den här bilden av att hur skulle det vara om vi var tillsammans? Hur är det att kyssa den personen? Och alla de här sakerna. Och det är det du inte ska göra med någon som är tillsammans med någon. För att då skulle den personen vara otrogen. Men däremot, om personen gör slut, ja, men då kan man riva den här muren och så kan man börja snacka mer då. Men var inte personen som får någon att göra slut med någon. Det är bättre att vara personen som någon blir tillsammans med efter att man har gjort slut med någon. Och även om det var så att ni snappade innan han hade flickvän, så har han ju flickvän nu. Och att ni slutade snappa när han skaffade flickvän betyder ju att det var någonting där som man heller inte skulle bygga vidare på när han skaffade förhållande. Så försök intala dig själv att han är liksom inte tillgänglig. There's plenty of fish in the sea. Eller som vi så hemskt nog sa häromdagen på jobbet, there's plenty of plastic in the sea. För att om några år så kommer man inte kunna säga there's plenty of fish in the sea, utan man kommer behöva säga någonting annat. Det behöver vi inte prata om nu, hur hemskt det än är. Men there's plenty of plastic in the sea. Hej Ella, jag har ett problem. Jag gillar en kille och han säger att han gillar mig också. Men han och min bästa kompis skriver med varandra. De är vänner. Väldigt mycket. Men ibland känns det jobbigt. Och jag är rädd att killen skriver till henne att han gillar henne också. Hur ska jag hantera det? Alltså, jag vet inte vad ni har för relation. Du och kompisen. Men eftersom att du skriver att det är din bästa kompis, så skulle jag prata med bästa kompisen om det här. Att såhär, ja, jag gillar ju den här killen. Om du inte visste det så gör jag det. Och han skriver att han gillar mig. Jag tänkte bara kolla så att han inte skriver att han gillar dig också. För då vet jag hur jag ska tolka att han skriver att han gillar mig. För det är ju så. Man vet inte. Den här killen kanske skriver att han gillar 10 tjejer. Eller så skriver han bara till dig att han gillar dig. Men det är också en bra indikation på hur mycket du ska kära ner i honom. Och också för din kompis. Om det är så att de är vänner och han skriver att han är kär i henne, men då är det ganska bra för dig också att veta om det är så att han kanske är mer kär i henne än vad han är i dig. För då kan ju det förstöra ganska mycket för er vänskap. Om det skulle bli ett bråk om den här killen. Men alla dagar i veckan, prata med din kompis. Och eftersom att du som sagt till och med kallar henne din bästa kompis, så borde ni kunna prata om sånt här. Tycker jag. Och jag skulle nog inte rekommendera dig att fråga killen om han skriver till tjejen också. För då kan det bli lite så här klängig personvarning. För att han kanske inte menade det som du tolkade det när han skrev det. Så där är jättesvårt att veta. Men prata med din kompis. Fråga inte killen om han gillar fler tjejer än dig. Och så löser du och din kompis det istället. För att som du säger, de är vänner, så de kanske skriver till varandra om helt andra saker. Eller så kanske det finns känslor där också. Det är väldigt lätt att spekulera i saker, och det är också väldigt lätt att faktiskt bara fråga. Det värsta svaret du kan få är att ja, han skriver att han gillar din kompis också. Och då får du helt enkelt utgå från det. Och känna, är det värt för mig att fortsätta snacka med honom om han skriver det här till massa tjejer? Eller ska jag bara lämna det? Och är det så får du helt enkelt skriva en ny problemlösningsfråga med, hej, killen jag skriver med gillar både mig och min bästa kompis, vad ska jag göra? Jag tror till och med att jag har pratat om det tidigare. Så att det finns nog någon problemlösning bakåt i tiden där jag har pratat om det också. Men det var i alla fall alla frågor för idag. Glöm inte att fortsätta skriva in frågor till ask.fm/ellagrundel. Länken ligger under alla mina videos. Så att det är bara att klicka in där och skriva frågor. Så hoppas jag att du har en jättefin söndag. Glöm inte att tala om för människor du tycker om att du tycker om dem. Så ses vi snart igen.